Hej och välkomna till Profex. Jag heter Thomas Arnhem och tänkte guida er att komma igång snabbt med det här verktyget. Vi ska göra ett anmälningsformulär för att samla in uppgifter av vilka som kommer och besöker ett informationsmöte. Informationsmötet kommer att presenteras under 3 olika dagar och man ska kunna välja ett av alternativ. Vi kommer också att samla in namn och e-postadress. Vi kör igång. Logga in med era användningsuppgifter och skapa ett nytt formulär. När vi skapar ett nytt formulär i det här fallet så använder vi oss en mall och den mallen är personuppgifter. Döp den och välj sedan skapa. Här till vänster ser ni filen i utforskaren. Och utforskaren minimerar vi för att få så stor plats som möjligt när vi jobbar. Vi har kommit rakt in i redigeringsläget och kan börja bearbeta vår fil. Vi ska ändra på rubriken och vi ska ändra på brödtexten som finns här. Klicka, markera texten och ändra. Vi gör likadant på brödtexten. Här kan man fylla på med den information som man vill ha och skriva lite mer. Då mitt informationsmöte ska hållas vid 3 olika tillfällen och de som ska komma ska få gå på ett av tillfällena så väljer jag att dra in en envalsfråga. Jag ändrar på rubriken på frågan och skriver mina datum som alternativ. Gör frågan till obligatorisk så att den som svarar blir tvungen att svara på frågan för att skicka in svar. Vi går även igenom förnamn och efternamn och sätter dem till att vara obligatoriska för att vi vill att dessa uppgifter ska komma med. Svar. Gatuadress, postort och postnummer, de tar vi bort för de är vi inte intresserade av att ha med i det här fallet. Däremot vill vi ha deras e-postadress och då drar vi in frågetypen e-postadress och sätter även den obligatorisk. Spara formuläret och sedan kan ni klicka på visa fliken för att se hur det här kommer att se ut för den som ska svara. Vill man ha länken, öppna nytt fönster och där ute hittar ni länken till formuläret. Formuläret är nu redo att besvaras. Vi kommer att titta på fler inställningar som gör att formuläret blir mer och mer lättanvändigt.